Svårt att tro, men Allsvenskan 2023 är nästan över. Säsongen har väl varit väldigt bra för vissa, väldigt dålig för andra. Men det är så att Allsvenskan snart är slut. Det är bara en omgång kvar och vi ska veta var guldet kommer att hamna mellan Elfsborg och Malmö. Men redan nu så har Discovery lagt ut sin lista över de nominerade i Allsvenskans stora pris. Så vad jag tänkte göra är att gå igenom alla nomineringar och lägga mina tankar om vilka det är som borde vinna och nomineringarna. Ni får såklart kommentera vilka det är ni tycker borde vara vinnarna i varje kategori eller till och med några som blev rånade i någon kategori, så blir det intressant att läsa. Men det är inte så mycket mer att säga. Gilla och prenumerera om ni gillar denna video och så hoppar vi bara in. Om vi börjar med årets målvakt för att ta i ordning, så står den mellan Jakob Widell Zetterström, Hakon Valdemarsson och Johan Dahlin. Det är några som har sagt att kanske Värnamos målvakt borde ha varit här inne istället för Jakob Widell Zetterström. Men frågar du mig så spelar det ingen roll vem det är man sätter som den målvakten är. För det här står mellan Valdemarsson och Dahlin i mina ögon. Det är de två som har varit jämnast och de som har haft högst höjder i år om du frågar mig. Så för mig står den här mellan Dahlin och Valdemarsson. Men skulle jag välja just nu så är det Valdemarsson. Men det här kan såklart ändras beroende på vart guldet hamnar, och det kommer jag säga en del i den här videon ska jag säga. Men just nu så säger jag Valdemarsson, för att jag tycker att hans höjder har varit lite högre än Johan Dahlins, men det har inte varit mycket högre om man säger så. Årets back tycker jag ändå är rätt så intressant. De nominerade är Gustav Lagerbielke, Johan Larsson och Gabriel Busanello. Och en grej som jag reagerar på rätt så snabbt är Gustav Lagerbielke. För förra säsongen så hade jag lite kritik att Isak Hien var med och nominerad i årets back, även fast han bara spelade halva säsongen, även fast han var väldigt bra då ska sägas. Men det är lite samma med Gustav Lagerbielke, att jag är lite allergisk mot när man bara nominerar en spelare som har spelat halva säsongen. Visst, Lagerbielke var grym när han spelade för Elfsborg och innan han lämnade, men däremot så tycker jag att det kanske spottar lite i ansiktet på några andra som har varit bra över hela säsongen. En gubbe som jag skulle nog kanske nominera över honom är Niklas Hult, potentiellt Sebastian Holmén. Men jag tycker inte att det har varit många mittbackar i år som förtjänar att vara nominerade. Det har verkligen varit ytterbackarnas pris i år. Men i den här nomineringen så ska jag väl säga att det står mellan Johan Larsson och Gabriel Busanello. De är lite olika om man ser till att Gabriel Busanello var grym under våren men har tappat lite under hösten, även fast han har varit bra fortfarande. Medan Johan Larsson kanske inte var den bästa under våren men har steppat upp ordentligt under hösten. Så det här priset går nog igen till den som vinner guld, tror jag. Jag personligen skulle ge den här till Johan Larsson, för jag värderar att vara bra under hösten snarare än våren, i tanke på att det är hösten som blir extra viktigt oavsett vart man är i tabellen. Så just nu så ger jag den här till Johan Larsson. Den här kommer nog avgöras beroende på vart guldet hamnar så att säga. Årets mittfältare är en intressant kategori också tycker jag. Mikael Rygaard, Samuel Gustafsson och Sebastian Anasi är de nominerade här. Jag har sett en del folk reagera på att Samuel Gustafsson är nominerad här. Jag tycker inte att han har varit lika bra i år som han var förra säsongen. Jag tycker att när Häcken inte har gått som bäst den här säsongen och förlorat någon match eller två, så tycker jag att det är för att Samuel Gustafsson inte riktigt höll samma höga nivå. Men det visar väl också hur viktig han är för Häcken. Så det, man kan väl ta det lite som det är. Men för mig står den här mellan Rygaard och Sebastian Anasi, i tanke på att de två har varit riktigt bra för sina lag. Men om jag skulle säga mina tankar just nu om den här, så skulle jag väl kanske ge den till Sebastian Anasi. För hur jag ser det är att om man tar ut Sebastian Anasi ur Malmö FF, så kommer Malmö FF försvagas ordentligt, vilket Rygaard också för Häcken, men jag kommer till det. Men det känns som att Malmös spel skulle lida mycket mer om Sebastian Anasi inte var med i det laget kontra om Rygaard var med i Häcken. Rygaard är såklart väldigt bra för Häcken också, men man såg mot Malmö till exempel att Rygaard kan man ändå ersätta med en Pontus Dabo som gjorde det där och gjorde det väldigt bra. Så det känns inte riktigt som att Malmö har lika lätt att hitta en ersättare för Sebastian Anasi, vilket jag tycker visar hur viktig han är för Malmö. Så därför säger jag Sebastian Anasi, men jag dömer verkligen inte folk för att de säger Mikael Rygaard, för båda har varit väldigt bra. Årets forward tycker jag ändå är en rätt så intressant kategori, för om du frågar mig så tycker jag inte riktigt att det har varit några jättebra forwards i år om man ser en helhet. Men de nominerade är Jeppe Ockels, Gustav Engvall och Isak Kiese Thelin. Kiese Thelin leder skytte
ligan just nu. Och han har gjort en hel del avgörande mål för Malmö, speciellt tidigt i säsongen. Men sen har han också haft långa perioder där han haft riktigt svårt att göra mål och till och med vara en positiv del av Malmös spel. Jag har till och med sett många Malmöiter kritisera honom i tanke på att han haft väldigt svårt efter den här heta starten som han hade. Nu mot slutet så har han ändå gjort ett par mål, så vi får se hur det blir i guldstriden. Men jag värderar också att man kan hålla en jämn nivå över en hel säsong, vilket det känns som att Kiese Thelin har haft lite svårt att göra. Gustav Engvall har blivit en till forward av många som Kim Hellberg har tagit under sina vingar och gjort under med. Han har ju varit en stor anledning till att Värnamo har gått så bra som de har gjort. Jeppe Ockels kanske inte fick lika stora rubriker när Jakob Ondrejka var hemma, i tanke på att Jakob Ondrejka var otroligt bra när han var med Elfsborg i år. Men ända sedan han lämnade så har Jeppe Ockels kanske varit Elfsborgs bästa forward, kanske till och med deras bästa spelare om man ser till de målen han har gjort. Men som sagt, jag tycker inte riktigt att det är någon spelare som har direkt varit superb om man ser till tidigare år med forwards. En spelare som jag tycker blev lite rånad här faktiskt är Tashrick Matthews, för jag tycker att han har varit otroligt bra för Sirius och varit en stor anledning till att de har vänt sin säsong så bra som de har gjort. Jag har lite svårt att välja Isak Kiese Thelin, även fast han led skytteligan för den där ojämnheten som sagt. Och Gustav Engvall och Jeppe Ockels, båda kanske inte hade en het start, men plockade upp det ordentligt ju mer säsongen gick. Så alltså, den är tuff den här faktiskt. Jag skulle nog kanske säga Jeppe Ockels. Skulle Ockels skjuta Elfsborg till guldet, då skulle det ju absolut bli han som vinner det här priset, det är jag rätt så säker på. Men i slutändan väljer jag väl ändå Jeppe Ockels, i tanke på att jag tycker att han har varit väldigt bra för Elfsborg sen Ondrejka lämnade speciellt. Och han har varit väldigt nyttig för Elfsborgs sätt att spela. Så jag väljer Jeppe Ockels, även fast det här är en väldigt tuff kategori att välja, om jag ska säga så. Sen till det priset som brukar skapa mest rubriker, årets unga spelare. De nominerade är Momodou Sonko, Lucas Bergvall och Josef Erabi. Och alla de här tre tror jag kommer bli väldigt bra fotbollsspelare i framtiden, det kan jag säga redan nu. Men det är bara en som kan vinna. Jag som bajare älskar Josef Erabi, men jag kommer inte ge honom det här priset i tanke på att den första halvan av säsongen så blev han bänkad väldigt mycket, även fast Cifuentes behövde en striker och han var typ den enda renodlade strikern i vårt lag. Och sen när han väl plockade upp det med det där målet på BP, så har han ändå visat varför han ska vara vår startande forward. Men sen blev han skadad och jag tycker helt enkelt inte att han har spelat tillräckligt mycket för att jag ska ge honom det här priset, hur oflytig han är i slutet med skadan. Hade han inte blivit skadad så hade jag kanske gett honom det här. Lucas Bergvall blir väldigt upphypad i Djurgårdsled, kanske framförallt, och med all rätt. Och Discovery älskar också att prata om honom, som jag är säker på att många kan hålla med om. Och om jag skulle säga om 10 år, så tror jag att det är Bergvall som skulle på förhand bli den bästa spelaren av de här tre, för han har en väldigt hög potential. Men jag dömer också det här lite utifrån vad de har presterat totalt i år. Och Lucas Bergvall har haft sina perioder där han ändå haft lite svårt att få speltid. Och jag tycker också att han haft sina gånger har gått neråt, vilket är väldigt tippat av en ung spelare, ska jag ju säga. Men jag dömer kanske lite mer på hur helheten av säsongen har sett ut från varje spelare. Och då tycker jag ändå att Momodou Sonko är den som har hållit en väldigt hög nivå och kanske hållit den höga nivån flest gånger av alla de här. Och som sagt, alla de här tre spelarna tror jag kommer bli fantastiska i framtiden. Men jag väljer Momodou Sonko i tanke på att jag tycker att bland annat hans hattrick mot Norrköping visar vilken kvalitet han har och hur bra han har varit för Häcken i år. Så jag väljer Momodou Sonko här. Och jag är säker på att det kommer bli argument om det här priset i kommentarsfältet, för det blir nästan alltid oavsett vad man väljer. Årets tränare är också ett rätt så intressant ämne. De nominerade är Jimmy Thelin, Kim Hellberg och Henrik Rydström. Och mina tankar är så här: om Malmö vinner guld, då ger det här till Kim Hellberg. Och vinner Elfsborg guld, så ger det till Jimmy Thelin.
Jimmy Tillin och Elfsborg tippade man inte skulle vinna guld inför det här året. Det var inte många som tippade dem att sluta högt i tabellen ens. Och nu är de här och kämpar om guldet. Och Kim Hellberg och Värnamo var ett lag som man tippade att vara väldigt långt ner i tabellen. Det var till och med de som tippade Värnamo att åka ut, vilket nu med facit i hand känns väldigt galet. Man kan inte ignorera vilket bra jobb de här två tränarna har gjort vid sina respektive lag. Och Rydström har gjort ett jättebra jobb med Malmö också, det ska jag säga. Men samtidigt så tycker jag också att det är han som har haft mest grus i sitt maskineri. Eftersom när Malmö hade det som svårare så tappade de en del poäng. Och jag såg till och med en hel del Malmöiter klaga lite på honom och hans sätt att spela fotboll. Hur det kunde bli mer kvadraten än direkt fotboll som skulle ge de här titlarna. Så för mig så tycker jag att Rydström har gjort ett bra jobb. Men jag tycker bara att de andra två har gjort det bättre. Just nu säger jag Kim Hellberg, men vinner Elfsborg guld så säger jag Jimmy Tillin. Men för min vinnare just nu är Kim Hellberg. Och sen till det sista priset. Det är såklart årets bästa spelare, eller MVP, eller hur man vill säga det här priset. Och de nominerade är Mikael Rygaard, Jeppe Ockels och Sebastian Nanasi. Det är väldigt, väldigt tajt mellan de här tre kan jag säga. För de alla tre har spelat en viktig roll för sina lag. Och jag är rätt så säker på att den här kommer att verkligen splittra åsikter och vem det är som borde vinna enligt många. Men om jag säger vad jag tycker. Jag utgår ifrån om man tar ut alla de här spelarna från sina respektive lag. Jeppe Ockel känner jag att Elfsborg absolut skulle kunna ersätta med lite tid. Han har gjort det väldigt bra för Elfsborg i år. Men jag känner också att Elfsborg är sån där typ av lag där man inte riktigt kan peka ut en individ i tanke på att det är ett kollektiv som har gjort det för Elfsborg. Jag är inte ens säker på att det är Ockel som skulle vara Elfsborgs MVP om jag ska vara helt ärlig. Så jag röstar ut Ockels av den anledningen. Sen har vi Rygaard. Rygaard är vad jag nämnde tidigare, en spelare som är fantastiskt bra. Det är en spelare som alla lag i Allsvenskan hade älskat att ha. Men samtidigt så tycker jag också att om man jämför med Nanasi, det känns det lite som att Nanasi är den som verkligen driver på offensiven när han spelar på mittfältet. Jag personligen väljer nog faktiskt årets bästa spelare som Sebastian Nanasi. Och som jag sagt många gånger i den här videon, beror nog helt på var guldet går. Men just nu så väljer jag nog Sebastian Nanasi som årets bästa spelare i tanke på hur bra han har varit för Malmö och vilken nivå han har tagit. Och jag är en person som vill se honom i landslaget, så jag personligen väljer Sebastian Nanasi som årets bästa spelare. Men det är ett väldigt tight race om du frågar mig, för Rygaard och Nanasi båda har varit otroligt bra den här säsongen och ja, det är inte så mycket mer att säga än så egentligen. Men där har ni alla mina tankar om Allsvenskans stora pris 2023 och vilka jag personligen tycker borde vinna dem. Ni får gärna kommentera vilka ni tycker borde vinna alla priserna och era tankar om dem och så blir det intressant att läsa. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde det så jag kunde utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.